inte ens stoma, inte ens skärmen uppe. Det är den jag pratar om nu. Första hoppet på morgonen så bestämde sig min telefon för att göra ett eget fallskärmshopp. Alltså den ramlade ur min ficka precis när vi hoppade av flygplanen. Det märkte jag efter en halvtimme när jag hade kommit ner. Så då fick jag hitta min iPhone från min iPad. Och då såg jag att den låg på en åker 600 meter från fallskärmsklubben. Helt, inte ens stoma, inte ens skärmen uppe. Det är den jag pratar om nu. Jag tänkte att ibland tappar man ju en telefon från köksbordet och så går den sönder helt. Så jag hade inte så mycket hopp om den här, men det är inte ens skärmen. Den var lite smutsig och lite ledig när han landat. Men när jag torkar bort det så syns det ingenting. Man kan inte låta bli att imponeras lite av kvaliteten.